Alexandra Sass heter jag. Jag tänkte att vi skulle göra en av mina absoluta favoritförrätter så här på sommaren. När man får tag i de här sköna mini-zucchinierna. Det går även bra att använda en ekologisk zucchini under vintern. Men de här är lite riktigt mjälla och fina. Och jag gör det här som en förrätt eller som en del av en buffé. Det är otroligt lätt att göra. Man bara tar bort den här sista lilla hårda biten. Och så med hjälp av en mandolin. Så skivar vi upp zucchinin så här. Sen lägger jag ut det på en tallrik lite snyggt. Gör jag det som en förrätt så lägger jag lite mindre. Eller gör för en portion. Men här kan jag göra som en del av en buffé. Så då lägger jag ut alltihopa här så kan bara en ta sig själv från tallriken. Så lägger ut zucchinin. Så. Sen här så ska vi marinera med ordentligt med citron och olivolja av bra kvalitet. Det här fallet är ligurisk olivolja. Ganska mycket olja på, för det är den av smaksättarna i den här. Så jag täcker lite grann. Och sen härifrån färskpressad citron. Ungefär lika mycket skulle jag vilja säga. Så som går över så här. Och så här lite salt. Nu när flingsaltet kommer på här så kommer det börja göra att zucchinin släpper sin egen vätska. Och då blir det så en extra liten då dressing av det här. Så. Och sen så ska vi ta ordentligt med parmesan. Gärna en god parmesan. Det här är en 48 månaders lagrad parmesan. Och det här är mycket smaker och mycket umami i det här. Så det är bara att safta på. Ordentligt med parmesan på det här. Och det kommer lite sälta från parmesan också här. Så. Så tycker jag det är ganska gott och vackert att lägga på lite tomater. Bara också för att det blir så snyggt. Och lägga ut dem lite grann. Så man delar tomaterna. Så vi visar det vackra kärnhuset. Och så lägger man ut det så här på tallriken. Tar gärna lite flera färger på tomaterna. Så det blir en skön liten sötma som kommer med dem också. Som är väldigt, väldigt trevlig. Så. Där. Och sen lite rostade pinjenötter. Lite svartpeppar. Och har man lite basilika kan man göra det. Lägga på det bara för att det är lite snyggt med det gröna på det här. Världens snabbaste, enklaste förrätt. Och nu börjar den ligga och safta till sig. Så gör gärna lite förväg så att zucchinin börjar mjukna och släppa från sig de goda safterna. Och sen så är det bara att servera. Efter att ha stått kanske en 10 minuter så är det bara att njuta. Mm. Alltså, den mjälla zucchini, syran från citronen, nötigheten från pinjenötterna och sältan från parmesanen. Alltså, det är så himla gott. Mm. Hem och laga.